Yours, Edward. I think we'll win that. Varför har jag fortfarande på FN? Men vi ska köra Bed Wars idag. Det har du sagt, men jag har ett dåligt minne. Ska vi göra det som vi brukar göra i den här lobbyn? Rata skins. Ja. Det här var snyggt. Det var snyggt. Det här såg jättedöttrigt ut. Titta på hans ansikte. Varför? Nej, vad är det för mun och ögon? Och här är en skin. Snyggt skin. Det här tar bara för lång tid. Det här är ganska snyggt. Men det tog för lång tid att göra. Det här skojar på. Här är typ så här. Vi ska köpa på Glacier. Woo! Ja, typ. Vi brukar vara grey. Alltså grå eller... Aqua. Aqua. Eller röd. Det här är första gången vi är yellow. Jag har aldrig varit det för. Eller en gång när jag spelade med någon. Oj, vad konstigt. Varför ligger de här? Jag vet inte. Brukar vara här. Wow, titta ut. Är det min shader eller är det mitt resource pack? Eller gör de här mål? Är det så här runda? Ja, men de är så jättefina. Är för mig? Viktiga. Men det är shader. Shader och reason. Ha inte på några shaders du inte behöver. Jag ska testa på en shader. Okej. Den har jag. Nej, va? Okej, vi är döda. Dog du? Ja. Ja, jag satt med mig. Varför sa du inget? Jag skulle kolla på min shader. Varför? Det är olika saker på varje. Här är ett hus. Jag går in i en till. Jag kommer gå till lobbyn. Men du kommer ändå joina. Ja, jag kommer snart. Jag ska bara göra en sak snabbt. Orbit. Du har väl joinat? Ja, där är du. Den här var... Här, jag körde lite. Den var typ likadan fast grön. Inte så. Den här är lite vanligare. I'm back. Nu är vi rosa. Om ni gillar när någon smaskar i micken, här ska ni få det. Om du undrar vad jag äter så äter jag bilar. Jag har ett nytt smaka. Ja, sådär då.
Där. Jag ser ju ingen. Ja. Visste du att jag har hört dig alla gångerna? Varför då? Men det kommer inte jag ha. Men jag brukar sitta. Sådär. Ni som tittar. Jag är bäst med fireballs. Skjut ut dem varje gång jag köper dem. Det är konstigt. Det går till att de har duckat två gånger när jag trycker en gång. Jag sköt ut med min fireball. Sköt du ut någon? Jag dödade hela teamet. Till och med sen. Va? Tycker du döda hela teamet? Inte alla, men jag döda en. Det var lite konstigt. Det här är... Jag har inte kört Bedwars så mycket. Nej, men jag har kört en gång. Skriv i kommentar. Gissa vad som hände, Kasper. Du sköt en fireshot i ditt eget nille. Ja. Alltså, du behöver inte fråga mig vad som händer om du köper en fireshot. Det händer ju exakt samma sak varje gång. Kanske inte varje. Protection 1 och sharpness. Jag tappar min fire charge. Vad du sköt den? På dig själv. Nej. Jag ramlar ner i voiden. Alltså. Det är ju bra på Bedwars. Det är jag som får göra allting. Du köper ju bara fire charge och skjuter ditt eget. Men jag dödade någon. Ja, du dödade faktiskt en. Det var bra. Utan att ens titta. Vad? Jag skojar. Jag stod i typ 2 minuter och skulle titta. Alltså, ibland ser jag inte kisterna. Är det där? Men det är bugg. Alltså, kolla. Man ser bara partiklarna. Men man måste nudda. När någon har öppnat den, då ser man den. Men nu, ja. Oj, vad många som är ute. 3,5. Va? Vart var de? Hur kom de hit? Ja, jag kolla. Är död. Innan jag ska kolla. Vi var väl... Vilket lag var vi? Pink. Pink. Jag hoppar ner i vojnen. Jag orkar inte döda dem. De har inte kunnat göra. Du ska leta efter Pink för att se hur de kom dit. Jaha, jag vet. Hur? De tog sin bro till diamanten, sen våran, sen då gjorde de sönder den. Ja. I see. Det är därför. Det var en gulding också. Är det bara jag, men jag älskar shaders. Ja, jag med. För att de heter... Eller, vet du, är det där rosa mål? Eller är det bara jag? Eller är det där rosa mål? De som är närmast solen, de är rosa. Wow, alltså jag älskar den här. Och sen är jag också resource pack på. Den här ser jätte... Den här lyser jättemycket. Ja. Den här tjejen. Nej, jag tar sönder den. Pack. Dramatic Sky får 1.6 pund. Det är den som gör alla moln och så. Tror jag. Men 7 för Iron Sword. Jag tror inte den jag köper den. Den jag har, jag vet inte vad den heter. Men du kan kolla det. Ja, jag gör det efter matchen. Nu trycker jag en gång och då trycker jag 2 gånger. Titta, jag har redan byggt in sängen. Ja, det är bra. Ja, speedrun build in säng. Speed building. Speedrun build in säng. På
Oddsol. Oj. Jag såg någon det där, eller var det någon som ramlade ner där borta? Det var någon som ramlade ner. Jag kan inte höger och vänster och jag ramlar ner i voiden. Det kan inte jag heller, så du är inte ensam. Okej. Okay. Jag trodde du kunde det bra. Jag tror att det är nej, det är vänster och det är höger. Nej, det här är höger och det där är vänster. Jag tror jag kan det lite bättre än dig. Vänta. Jag ska kolla en sak. Kan man titta vilket block man är på? Ja, det kan man. Vi är jättehögt upp. Vi är 60. Vi är 70. Det vanligaste, det är 70. Ja, man bygger inte till Emeraldönen. Eller mitten. Wild. Jag har 4 diamanter. Jag köpte en fireball. Helmer. Det ska sluta. Ja. Kolla vad jag har i handen. What? Den låg här. Hur kunde den ligga där? Var det där en bugg eller vad? Träffar någon från Emeraldön. Bra. Han stod så här, han slog mot mig. Han ville slå mig. Jag vet. Det kommer jag göra om man vill. Jag vet inte vad det är. Kanske försöka nå. Om du ser i ditt huvud. Bedwars vi köper på det här. I picked the Bedwars. Undrar hur många gånger vi kommer säga det i den här videon, Hypixel. Ja. Det står det, till och med. Det mesta vi kommer säga är, det är att jag kastar en fire charge i mitt null. Alltså du köper så många fire charges så du skjuter alla i ditt ansikte. Direkt jag får 40 då köper jag. I need one more. Can I attack one diamond? Okej. Okay. Kasta inte ut den i voiden. Jag ska kasta ner mina två andra. Jag köp it's a trap. Okej. Okay. By trap. Det är trap. Den första. Ja, jag köpte den. Vad gör den stan? Men om det kommer någon till våran ö, då står det trap triggered på din skärm. Då vet man att de är där. Är inte alarm bättre? Låter bara. Nej, jag vet inte hur det låter. Det där är min farsas bil. Ja, just det. Jag ska bara äta klart min banankaka. Banankaka. Duru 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 duru. Jag kan köpa en fireblast. Inte du. Jag ska kasta ut den på våran säng. Wow. Green vill att man ska döda dem. De har skrivit I have idiot team player. Jag ser inte det för att jag skriver. En journal. Bror. De har vi protection. Jag är säker på att de inte hörde din mamma, men jag tror de hörde din brorsa. Alltså, hur kan man ha weed seeds i Bedwars? Bedwars. Om ni aldrig har kört Bedwars men bara vanlig Minecraft Survival, så testa det. Idag när Kasper var hemma hos mig. Vi började på en hardcore-värld. När jag körde på den, jag dog de 2 första minuterna. Ja. På hard.
Är det svårt? Men jag tycker inte det är jättesvårt, för jag har spelat ganska mycket längre. Och var nära att jag träffade han med en fireball. Tog han, flög han någonting? Nej, han sprang precis förbi. Hej. Nej. Inte. Items, items. Vänta. Empty slots. Da. Jag köper en bok. För då kan man... Förlåt för att jag var lite AFK där, men min hörlurarna ramlade av. Vadå AFK där? Jag stod så här. Men jag ser inte dig från halva kartan. Liksom. Jo, det gör du. Men varför ser du mig nu då? Jag bara... Ska jag köpa Dragon Buff? Nej, inte än. Men kanske sen. Ni tänker säkert, du wastear jättemycket guld på waterbucket. Men det tar längre tid att hugga när det är vatten. Än vad det är om du... Om du är en epic Minecraft-gamer, då vet du det. Ja. För då har ni märkt när ni ska hugga obsidian under vattnet att det tar ganska lång tid. Det är så här som man står om man är AFK. Jag är level 6 i Hypixel. Jag vet inte vad jag... Men det här är jättebra att skapa då. Under ull, jättelätt. Visste ni att vi har protection 3 på våra saker nu? Det visste jag inte. Jag köpte den nyss. Jag har råd med Fireblast! Åh nej. Yeah. Oj, jag råkade köpa en TNT. Fireblast! Yeah. Fireblast! Och det där är inte copyright, för om det är det, då har de copyrightat mig. Ja! Det är blåa på våran ö. Det? De kommer. Han hoppar ner. Det var jag. Vilken noob. Det var jag. Jaha. Det är vi som är blå. jag bara, det är blåa på våran ö. Jag tänkte inte på att vi var blå. Varför annars håller ni en fire charge då? Ja, jag skulle tänkt på det. Jag kan köpa fire charge. Ha den. Ge mig den. Nu. Ge mig den, annars puttar jag ut dig. Det kan du inte göra. Jag kastar en fire charge på dig. Tror du seriöst att jag är Minecraft noob? Men du hoppar in i voiden varje gång du är här. Inte varje gång. Nästan varje gång. Alltid. Varför? Jag har alltid, vad heter det, ramlat ner i voiden 2 gånger varenda match. Ja. Om vi vinner det här, då blir jag glad. Första. Epic gamer. Det där var Pink bed. Det kommer en blå mot oss. Nej. Du är blå. Men det är du. Så det var du. Åh, jäklar. Röd har diamantarmor. Helmer, ska jag skjuta ut den med fireshot?
Men du. Det gör ont i mina öron när någon som ringer mig på Discord. Ja, men jag bara på streamer. Det är... Vänta. Aj, ja, det där var inte du. Vänta, jag kommer göra en sak. Jag ringer han som ringde mig. Tjena, tjena! Vad kör ni? Bedwars. Jag spelar in en video. Just nu. Snälla, klipp bort det där. Det är inte jag som klipper. Om man inte har gjort det nu, då blir jag arg. Hur kan du inte klippa bort det? Det är inte jag som klipper mina videos. Visar det Leo? Ja. Nice. Mm. Men nu är vi en till man. Så det kommer ta en liten stund till innan vi kommer köra en till. Ja. Jag hade glömt. World generators är... Har inte vi reinforced det? Har inte vi sharpened sword sen? Nej. Du vet såhär. Jag ska bygga en mur som skydd. Bra. Men vi måste kunna komma över den. Ja, man behöver ge mig en fire charge. Nej. Hallå. Hej. Hallå. Nu, klipp bort det här nu. Snälla. Snälla du. Gå in på Discord och kolla. Nej, vi spelar in en video och vi spelar Bedwars. Ja. Okej, I go into match. Alltså kan ni vara lite tystare? Alla kommer skriva i kommentarerna. Det var för högt ljud. Jag måste sänka till 1%. Då säger jag så här. Det är för så här. Höj volymen då. Så här låter det för er, eller för oss. Så ni som Minecraft. Vilken server är ni? Nej. Det står att jag spelar BlueStacks. Men jag gör inte det. Vilken server är ni? Vilken lobby är ni? Vilken server är vi inne i Bedwars? Hypixel. Hur ska vi veta det? Maniac Miner då. Alltså, vi såg du mig när jag hoppade ner? Alltså, du hoppade ner. Alltså, det är jättemörkt. Jag tänkte precis säga mina barn. Som är mina fireballs. Ha, blubblubblubblubblub, skrapp! Det där skrämde mig. I need one more diamond. But I don't have one more diamond. I have four diamonds. And I say four you. Jag har köpt en heal pool. Är det väl? Nej. Det kommer gröna partiklar. Jaha. Snart är vi klar med hela våran mur. Kan ni snälla muta er för att jag stressar. Jag blir stressad av det. Vi säger till. Det kan ni säga. Ni kan säga dum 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 dum. Alltså, Jack, du låter som en... Ja. Är du sam? Är du sam?
Ja. Sand du sover över. Är sand? Ja, han säger att man inte ska sova med Jack. Och så sen förut säger man, sa han att man inte skulle sova med Jack. Ja, det var fysen en gång i ansiktet. Titta våran mur. Titta våran mur. I had to den är helt klar, men har den i clay. Nej, men det ska inte vara ett steg högre. Den är tre. Då blir det jämnt tal. En stack får väl räcka. Magic Mike. Sen var det som så good. Vad ser det som så good? Alltså vi har snart fem lager med clay på våra mur. Kör ni bed? Ja, vi kör bed wars och bygger en mur. Så är det. Okej. Alltså har du kvar katten? Katten! Sen var det en katt som pissar. Hej sen! Sen bygger en katt som pissar i. Förutom så min lilla brorsa, för typ ett år sedan när vi hittade en fisk i stugan. Då sa min lilla brorsa, fisken! Fisken! Ja. Han bara, fisken! Han bara, fjärden! Han bara, fisken! Jag kan inte spela med. Helmer, du måste vinna den. Vi har världens största fort. Det är omöjligt att du inte vinner. Du måste bara bygga tak. Då är det ju omöjligt att du inte vinner. So good. Men om jag disconnectar nu då? Det får du. Nu disconnectar jag! Nej! Nu skojar bara. Alltså det här är... Jag måste slå av. Okej. Jag hör alla mina spår. Och där. Där är alla mina. Förutom bra! Sax. Hejdå! Hejdå! Jag vill inte spela med dig. Bye bye!